Guten morgen everybody. Jag har precis varit med om typ den värsta natten ever. Jag vaknade klockan 4 på morgonen. Alltså helt klarvaken, jag kunde inte somna om. Jag försökte med allt för att somna och det gick inte. Alltså katastrof. Så jag gick upp där vid 9 och bara fy fan. Så hade jag bara legat där och rullat. Men nu har jag äntligen somnat om från klockan typ 10 till 1. Idag ska jag möta Melinda i stan, det är söndag och vi ska gå på bio lite sådär, så följ med på den här dagen. Nu så ska jag köra till Melinda och möta upp henne. Så tror jag att vi först ska bara snacka och promenera lite och sen ska vi på bio då. Det gick rätt bra att köra hit. Jag ska möta upp Melinda nu. Och våra planer ser lite oklara ut faktiskt. Men vi får se om det blir bio. Men vi ska nog promenera lite nu och bara ventilera typ. Nu sitter vi. Det blev sushi istället trots allt. Jag tog 6 lax och Melinda tog... Det är... Jag tänkte säga 6 lax jag har med dig redan. Alltså jag är så jävla duper, helt sjuk. 3 lax och 3 räkor. Ska vi prova en? Melinda ville dra hem till mig istället. Så jag ska dra hem till mig och bara... Tänkte kanske plugga lite och bara chilla, jag måste städa typ och rensa mina grejer. Typiskt, varje gång vi är med så ska jag rensa mina grejer. Men jag blir typ inspirerad och gör det när jag är med dig, jag vet inte varför. Bli inspirerad och ta tag i mitt liv. Du filmar inte den fula micken för fan. Watch me bitch. Som ni ser så sitter jag just nu och pluggar och Melinda har gått hem. Och klockan är runt 9 nu typ, så att jag ska ju till skolan imorgon. Och jag vloggade inte så mycket idag, så jag tror att jag fortsätter vloggen imorgon och vloggar lite i skolan. Och jag ska även till min franstjej och hjälpa henne att spela in en video. Hon ska typ sminka mig och sånt, så att ifall ni väl ser det så är det bara att fortsätta titta nu. Nu sitter vi i skolan och vår första lektion var inställd så vi kom för tidigt, så vi börjar om en timme. Och vi köpte varm choklad. Så gott. Nej, jag bara vloggar. Nu har vi haft filosofi, eller vi har det fortfarande, och vi ska få tillbaka våra prov. Så vi får se ifall vi filmar in en reaktionsvideo. Vi gjorde det en annan gång. Det kan komma som förslag här. När vi reagerar på vår historieprov och jag typ fick rage och någonting. Men sedan ska vi äta och med tomatkort till slut, så jag är med mig matlåda till skolan. Tonfisk, röra och pasta. Men du. Men du är skitkul. Jag kokade havregrynsgröt med kokosmjölk. Och så hade jag i honung. Men jag kokade med honung. Och så la jag i så här frysta bär, hallon och blåbär. Det åt jag för frukost. Det var jättegott. Men jag är ändå hungrig nu. Och jag åt ändå för typ en minut sen. Eller nej, en timme typ. Du får göra det första. Men jag har inte samma så här. Jo, du blir inte den great voice. Nej, du är ju verkligen. Jo, men du börjar lära dig nu för tiden. Jag märker ju det. Hi guys. Nej, jag kan inte samma som dig. Säg en hi guys nu. Ser ni din? Det blir för mycket press. Det är för mycket subscribers som kollar. Oj, för mycket fans. 1, 2, 3. Men du. Ja, det måste komma naturligt som på alla andra tittar vloggar. Bort när du säger hi guys. 1, 2, 3. Men jag måste se mig själv då. Okej. Okay. Det gör jag. Du vänder den. Hi guys. Jag har precis slutat nu. Jävlar, det blåser så jävla mycket. Och jag ska faktiskt in till Chimilashes, min franstjej, och hjälpa henne att filma en video. Och typ sminka mig till en tutorial typ. Eller vi får se vad det blir. Så att jag ska hjälpa henne med det nu när jag har slutat. Och klockan är runt 2:30. Nu är hennes sminkiga. Hon håller på och dammsuger där. Men det blev en video till min kanal. Så om ni vill se den här sjukt snygga Halloween makeupen, så kan ni kolla på min senaste video. För att det är den vi har spelat in nu. Där hon har sminkat mig och gjort den här tutorialen. Så ni kan få se.
Skitbra blev den. Så kolla in den. Det kommer som förslag här. Och jag länkar den även i beskrivningen. Det här är ju det roligaste. Att vi hann ju inte direkt ta bort sminket. Så att jag kommer ju gå runt så här på stan. Hela vägen hem på bussen. Alltså jag är i Vala nu. Och jag ska hem till mig på landet. Alltså jag kommer gå igenom hela stan. Ta bussen. Alltså, tänk folks reaktioner. Nej, jag känner bara redan hur folk kollar på mig. Det är fan helt sinnessjukt. Det var en annan grej om jag var med en kompis. Eller att någon annan också var målad. Men alltså, det här är klockan 4 på en måndag. Då går man inte runt som ett fucking monster. Eller monster egentligen. Alltså, jag är ju fint sminkad, men det är ju inte Halloween än för det första. Är det ens rätt månad jag är? Kul för er, mindre kul för mig, så jag bara la kul för dem som faktiskt får se mig idag. Deras reaktioner, jag gillar nog deras måndag ändå. Ni fattar inte hur pinsamt det här var, men nu ska jag i alla fall ta bort det här. Så att, ja. Efter det så ska jag övningsköra. Jag ska packa först också. Och sen ska vi typ gå och äta eller göra någonting. Hopp, jag har inte ätit någonting. Så, woo! Så det var kul att vlogga, men nu måste jag ta bort det här. Kolla, svårt att få bort. Det kanske inte var så svårt. Jag har precis kört hem till Brians house. Och jag ska gå in och hälsa på honom, så får vi se. Oj, bra filmat Isabel, bra youtuber. Hej då pappa. Hej då. Så får vi se vad vi hittar på för något. Jag kan i alla fall inte gå runt med fucking Halloween-sminkning i stan. I typ början av oktober, men på en måndag förmiddag. Nu bestämde jag sig Brian att han ska köpa typ headset och har lurat sin dator eller vad fan nu. Ja, så vi ska gå och äta också, som jag säkert sa innan. Så vi har inte bestämt en restaurang, vi vet inte riktigt vad vi är sugna på, så vi får se vad vi äter någonstans. Så ska han köpa hörlurar hos, vad heter det? Inet Café. Det kan vi också göra. Vilka är det du ska ha? Vilka är det du ska ha? Jag vet inte. Nej, nej, nej. Den där kommer gå av. Hjälp! Hur gör man? Jag kommer typ få copyright på den här musiken. Nej, men vi valde en... Vad är det för restaurang? Jenin Grill, vad är det för typ? Turkisk, eller? Det är jättegott här, så vi har beställt. Så vi får se. Kolla vad gott. Det är lite bröd också, men vi åt upp den så jag ska fråga om mer. Mm. Nu är det lite mörkt här, men vi har kommit hem nu. Jag tänkte avsluta den här vloggen. Jag hoppas att ni tyckte det var spännande och kul. Så ses vi i nästa video. Glöm inte att följa med på mina sociala medier också. Puss, hej, lepp och steg.